The Jinx. Hallå, hallå! The Jinx och välkomna till Austroneers. Oh, yeah. Vilken fantastisk plats vi hamnar på här. Hörrni, vi har en grotta precis jämt oss här nu. Ni hör, jag är jättehes. Men här hamnar vi rätt bra, tror jag. Hörrni, välkomna tillbaka till Astroneers. Det var ett tag sedan, jag tror det var 3 år sedan vi körde detta. Och sen dess har det hänt en hel del. Hela spelet har släppts i version 1. Vi ska hoppa ut här nu. Och själva spelet där, det är helt annorlunda. Det är så här. Och så var det innan. Och det finns ett annat sätt att skapa saker och lite sådana grejer. Så jag tror ta mig tusan att det här kommer vara helt fantastiskt. Hej! Är ni lika taggade som mig? Hej hej! Så häng med så kör vi. Det vi behöver göra är att vi måste ha någonting här. Vi måste koppla ihop den här med den här. Launching pad. Vad är det här? F. Initial cargo drop. Så det vi får i början. Så här har vi en oxygenator. Oxygenator. Det är en luftgenerator så vi får luft här nere. Så att vi tar den. Redan. Det är mörkt redan. Nej. Vad är det här då? Det där var en starting medium printer. Och här har vi en starting platform. Oh yes. Den här. Hur roterar vi den här nu då? Kan jag rotera den här? För jag vill ha den. Hur tusan roterar man då? Ja, ska vi se. Controller. Context left C och V, kan det vara det? Där har vi den, ja. Så att det känns som det börjar bli mörkt eller någonting. Så att om vi sätter den här typ här. Där. Så vill vi ju då ha en så fint där. Vill vi ha den där? Unpack. Det här blir skitbra. Så. Och då vill vi ju koppla in den här. Genom att dra kabeln och sätta den där. Så då liksom kopplar vi ihop den med. Det börjar bli mörkt hörni. Den här ska vi också koppla upp. Packa upp. Och då är frågan. Vad är det här inne? Vad är det här? Kan vi sätta den där? Oh yes. Då liksom producerar den här syren. Men den här. En starting printer. Den borde vi kunna sätta här. På den där så. Så då behöver vi ha. Hörrni, vi är igång med vår nya bas. Och det är mörkt redan nu. Så då ska vi se. Vad vi behöver göra. Vi kan få upp den här. Och då kan vi göra tether bundles. Och för att vi ska kunna göra det så måste vi ha compound. Compound hittar vi ute i världen. Typ här, det har vi inte alls där. Men ni ser den här linan som jag har här. Den är ihopkopplad med den här. Och det gör att jag får. Om vi tittar här uppe så har vi ström, eller strömmen här, det gula. Och här uppe är luften. Men om jag går utanför den här så kommer min ström, om vi zoomar in lite, min ström kommer gå ner och min luft går ner också här. Så att jag måste, för att vi ska kunna ta oss ut i den här världen så måste vi ha compound. Och compound hittar vi då nere i marken. Här borta, titta här.
Det här har vi precis det vi söker. En grotta precis här. Så här har vi. Så då kan vi liksom börja suga detta. Så här. Och det här är kolpan. Då vill man ju inte plocka upp för mycket heller för att marken ska bli så hål i marken. Men ni ser liksom i koden. Nytt här nu är också att den visar liksom att det finns mer under marken. Så, där har vi två compounds. Det ser, det finns jättemycket i marken. Vi måste ha mer för att kunna ta oss ut i världen. Då måste vi hem. För att få mer syre. Och nu ser ni att syret kommer tillbaka. Oh yes. Oh yes. Men nu har vi compound. Och då kan vi tillverka såna här såna tethers. Och då kan vi när vi är ute och går här nu, så kan vi placera ut en tether, va? Är inte så. De här vill jag ju använda då. Oxygen transfer. Så att om vi... Hallå? Hallå? Kan jag... Behöver jag ha mer tethers? Vi gör mer. Och då ser ni att strömmen... och det där. Men vi producerar ström i den här. Hela tiden. Inte jättemycket tror jag. Men lite grann. Men jag vill placera ut en tether. Vad gör det då? F står det ju. Det går ju inte. Eller har jag gjort fel nu? Tether bundle. Det är ju det. Oxygen filters. Canister. Work out small. Alltså det här var ju... Vad är det här för karta egentligen? Ah, titta där. Det kommer ju mer snyggt här, hörni. Då ska vi se. Kan vi sätta ut lite sån här? Den tar vi bort. Kan vi sätta dem så? Och så. Där. Oxygen transfer. F. Vad är det du vill nu då? vi måste ju... Vad har vi här då? Vad vill... Nej, du ska vara där. Large... Vi behöver resin för att göra en large plattform. Vi har research chamber. Så då behöver jag en resin och två compound. Och resin... Och titta vad som ligger där. Här är något annat. Det här. Kan jag ta den här? Där ja. Oh! Vad är det där? Två stycken på samma ställe. Oh, vad är det här för någonting? Där. Jag tror vi kan F. Då får vi 20 bytes av den där. Och de här bytesen så använder vi för att... den här. Organic. Kan jag få loss den här på något fint sätt? Så. Kan jag komma upp? Kom upp! Nej. Hörni! Släpp! Jag har ingen luft. Jag har ingen luft. Så ja. Tack. Tackar. Den här kan vi också scanna. Men det är ju den här vi ska ha. Och jag vet inte om vi kan lägga den här på så länge. Så. Där. Eller? Där. Så lägger vi den. Bra. Vi behöver ha
Men varför kan jag inte placera ut tethers? Tethers. Terrain L, content. Ljus, F. Terrain tool, E. Tab catalog. Backpack, Q, space, left shift, E. Mm. Det är ju den. Men jag kan inte placera ut några här. Unlocked. Ah, vi måste ju låsa upp den kanske först. Unlock. Nu ska vi se. Vi tar de här, sätter dem här. Och den där. Så, nej, där. Kom, kom. Där. Då är frågan. F. För att vi ska använda de här så måste vi placera ut dem. Varför funkar det inte för? Det funkar inte alls. Jag blir galen. Men vi har en sån här i alla fall. Vi skannar den här. Och den här. Och den där. Och den där vet ni tusan. Det är bara blomma som försvinner snart. Men jag ser inga andra raketbaser eller någonting. Och då är frågan, hur placerar vi ut en tether? Jag trycker på alla möjliga knappar här nu. Här har vi just det. Hur gör vi? Men tethern. Om vi gör så här då. Det är ju den. Om vi öppnar upp den här backpacken. Kan vi sätta dem här då? Tether bundles. Så. Nu ska vi se. Men jag kan inte vara så att jag måste göra så här hela tiden. Det finns ju inte en chans i helskott att man måste göra så här. Det är jättekonstigt. Det här måste jag undersöka till nästa avsnitt i alla fall. För ska vi hålla på så här? Och sen göra så. Och sen går man hit. Och sen gör vi så. Och sen gör vi så. Det funkar ju inte. Men fördelen är att vi tar oss ut i världen. För vad är det där borta? Ser ni där? Jag tror vi ska dra dit bort och kolla. Så. Tethers. Alltså. Ah, T trycker man ju på. Ah. T. Okej. Då är vi med. Då är vi med. Nu funkar det. Men här. Vad är det här för någonting? Oh, titta där. Den. Sätter där så länge. Oh, nej. Kolla. Vi har hittat en sittplats. Vi har hittat en sittplats, hörni. Som vi ska ha till vår traktor i framtiden. Jäklar vad han springer sakta. Det borde... Backpack full. Lägger den där så länge. Så springer vi bort här borta. Vi hittar ju en... För tusan en bil här. Men det är någonting där med. Vind. Vindsnurra. Den ska vi. Jag tror inte vi har mer. Junk and to log for salvage process. Okej. Vi drar vidare bortåt här. Där är en vindsnurra där. Nice. Vi har två den. Och sen har vi den också.
Så att vi behöver ha resin också. Så, vi lägger den så. Man springer mycket fortare om man kastar iväg den lite såhär. Känns så i alla fall. Hopp. Nej, muspekaren drar ju ut över skärmen så det går ju inte, hörni. Så, där. Det blåser rätt bra. Den där kan ju faktiskt generera lite ström. Och då är frågan om vi kan sätta den någonstans. Vi kan lägga den där så länge i alla fall. Här behöver vi ha för att göra den här medium printen har vi ju. Men vi behöver göra en sån här. Så vi behöver ha resin. Och resin tror jag att vi har uppåt här. Jag hoppas det i alla fall. Kan jag sätta en där? Så, tack. Så drar vi oss bortåt här. Där, tack. Då är de slut nu. Det börjar blåsa. Ser ni träd där man har blåser? Tjena pomfret va? Där vi har där så vi kan ju faktiskt göra tether bundles. Och vi kan göra en till av den där. Men jag tror att vi avvaktar lite grann. Vi måste hitta... Hallå? Där. Så. Vad har vi här? Ett hål rakt ner. Och då är frågan, kan vi inte... Jag skulle vilja bygga en bro över här. Här är någonting. Vad är det här för någonting? Graphite. Och vad kan vi ha graphite till då? Och det är sånt här vi kan liksom använda för att bygga andra saker liksom i vår värld. Vi är ju strandsatta här på en öde planet i något solsystem någonstans. I universum. Där, tack. Så. Men vad är det där borta för någonting? Där är någonting där med. Och här är något annat ju. Den här har vi inte i. Vad är det där för någonting? Debris salvage. Kult. Den här ska vi då utforska för att få saker till den här. Så ni ser, vi har 138 bytes för att kunna låsa upp olika saker. Till exempel den här så kostar den 1800 bytes för att låsa upp en oxygenator till exempel. Så det är så man använder dem där. Jag tror att vi hade... compound någonstans. Vi måste göra en ny... Oh, kolla där, hörni. Vi behöver göra tethers. Luften börjar gå ner. Men om vi nu sätter ut en sån, flytta den här lite grann så vi får lite luft. Så. Och så ska vi då ta oss bort till den här som är här. Titta där. Oxygen filter. Oh. Consumable. Där hänger någonting i den där. Men den här skulle jag vilja ha. Den. Och då är frågan. Kan vi sätta den någonstans? Vi kan sätta dit den där.
Oh, tether bundles. Så vi gör så här, för guds skull. Att vi springer hem, lastar av de grejerna som vi har här. En bra bit i vägen. Haha! Tur att vi lyckades lista ut hur vi gör med Tedros i alla fall. Underbart. Det är ett fantastiskt kul spel det här. Men i nästa avsnitt så ska vi bort dit bort där vi var. Där borta. Och lista ut hur vi ska göra allting. Jag ska lägga av med allting här nu. Och ni, hoppas ni gillar avsnittet idag. Glöm för guds skull inte trycka en tumme upp. Glöm att kommentera och prenumerera om till den. Gör det, så ses vi i nästa avsnitt. Ni får ha det bra. Hej då!